Det är awesome. Vad heter John Picole? Hey Freedom! Kickar du mig igen så kan jag bäna dig! Joker. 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 Ja? Vad skulle jag om Freedom skulle kicka dig från partiet? Okej. Okay. Vad ska vi kolla på nu? Du på posten. Jag väntar. Oh, okay. Vet du jävla mycket jag skrek? Åh, fitta! Spenet, typ, jag tittar där och då vänder jag mig och så har jag skrik och ni typ och hoppar ut ur fönstret för det. Så vänder jag mig och det står, oh my god! Fail at spawn killing him like a boss. Oh, fuck, jag hörde det så igen, snälla. Alltså, jag hör igen TV:n och jag kan stänga in han. Han är inte stäng. Han är dum i huvudet. Ja, han är dum. UAV online. Jag dog. Oh fuck, this is some fucking skinhead. Retard. Emil, han har 4,28 i KD. That's me! Funnies and fails, what do you bring me to funnies and fails? Vi tror det, kom hit! Här är han! Sving honom ner för läftan! Krypen med RPG ner! Nej! Nej! Jag sköt den! Jag skulle stå framför honom när han skulle skjuta! Fitta! I fucked up for it, I done there fucked up! Dangerous 758.